Hej, John Hagberg heter jag. Jag är faktiskt på ett hotellrum i Oslo, eller strax utanför Oslo. Och imorgon så ska jag hålla lite föredrag och visa lite produkter och så för IFO som jag jobbar för också. Men jag är ju fotograf och jag håller på både med stillbild och med film. Och för inte så länge sedan, faktiskt lite drygt en vecka sedan, så var jag i Norge också. Fast då var jag i Stavanger och på väg till Stavanger, jag bilade till och från Stavanger från Göteborg. Så på väg till Stavanger så hade jag en liten sån här fråga mig vad ni vill grej, och så kunde jag spela in lite svar på vägen när jag gjorde mina rastpauser och så. Och då fick jag frågor om studio, ljusformare och fotografering överlag och sådär då, som jag försökte svara på efter bästa förmåga, vilket det jag tror gick ganska bra. Och så fick jag en fråga om den här lilla rackaren som jag använder, har börjat använda ganska frekvent. Och då svarade jag lite snabbt, men jag lovade att jag skulle göra lite mer om en review på den här historien då. Och till att börja med så kanske jag ska säga hur jag kom i kontakt med det. Det var så att jag blev intervjuad av ett företag som klängde på mig den här lilla rackaren som ser ut ungefär som en personsökare i storlek. Och de klämde på mig den och sen så klämde de in den andra delen i telefonen. Så. Och så gjorde de intervjun med telefonen och tänkte, det där var ju väldigt smidigt. För det är ju en liten mikrofon på den här. Och på telefonen så bara de tryckte i den här i Lightning-kontakten eller i USB-C-kontakt i sin Android eller hur man gör. Så finns det lite olika sådana här typer av mottagare. Så det är en trådlös mikrofon och en mottagare då, som är väldigt enkelt kompatibelt in till telefonen. Och jag sitter faktiskt med en sån på mig här nu, och det finns en variant med som ser ut så här, och det är en variant som är en enhet som du kan sätta på kameran då. Så det finns två olika varianter i grova drag. En för lite multipurpose. Jag har faktiskt använt den in i ett mixerbord. Och den här varianten som går att trycka direkt in i kameran. De här är däremot lika. Och man köper dem i kit med antingen köper man en sån här löst. Eller så köper man en sändare och mottagare. Eller så köper man en sändare och mottagare. Två sändare eller två mikrofoner och mottagare. Så jättesmidigt. Och varför jag har börjat använda det här är just för att det är så sjukt smidigt. Det är inte det bästa ljudet som finns på marknaden. Så är det inte. Men det är så otroligt smidigt. Jag har använt den i flera intervjuer nu. Lite sådana här on the fly intervjuer. Och när jag har med mig, när jag är iväg och reser och så är det här helt perfekt instrument för mig att bara göra typ såna här grejer så att det går snabbt och enkelt. Sätt upp lite ljus på med mikrofonen snabbt och enkelt. Och jag vill göra lite sån här on the fly intervjuer på stan, fråga när de var hos fotografen sist eller lite sådär. Sånt som har med mitt arbete att göra. Så det är Saramonic som gör det här, och det som jag tycker som gör den här unik är ju att det går att sätta två enheter på en och samma mottagare, oavsett om du har den till din video- eller stillbildskamera med videofunktion, eller om du har det till din telefon, så får du två mikrofoner som går in i samma mottagare, vilket gör det väldigt, väldigt enkelt. Ofta så är det när man kör med trådlös så måste man ha en mottagare för varje trådlösa enhet, eller så är det en ganska avancerad enhet sådär. Det här är så superenkelt att använda. Den laddas med USB-C. Går ganska fort att ladda upp, och jag tror en sån här kanske håller ett par timmar i när den är fulluppladdad då. Och det är inget annat än en på-knapp och en höj- och sänk-knapp. Jag tror att det är tre olika nivåer för hur hög volym man vill ha. Men det får man styra lite grann efter, beroende på hur starkt man pratar då helt enkelt. Och jag klämmer fast den som jag har gjort med den här då. Då blir den inte så där jättesynlig heller. Och när jag har intervjuat folk så går den, men vänta lite, så klämmer jag fast den. För det är som en liten sån bältesklämma kan man säga att det är. Så det enda som jag upplever är en liten nackdel är att jag tycker, i alla fall i min ena, jag har två telefoner. Och min ena telefon så blir volymen väldigt låg. Men jag använder precis samma enhet i min andra telefon. Så blir volymen ganska bra. Även om jag pumpar upp volymen så tror faktiskt att det är något fel på min telefon.
haft lite bekymmer med den just ljudmässigt när sen jag fick den, så att jag kan inte riktigt beskylla den här för det. Å andra sidan så är det ganska enkelt sen när man har spelat in att höja volymen i detta fallet så har jag ju iMovie som jag bara drar upp volymen, så att det blir jättebra i alla fall. Och när det gäller kameran då så kan jag ju styra inljudet så att jag kan höja inljudet på den då. Så att det är inga konstigheter alls. Och om man skulle vilja, om man tycker att det här är en alldeles för klumpig enhet, så kan man ju faktiskt koppla på, det följer med när du köper ett kit, så kommer man koppla på en mygga så att man bara sticker ut en liten mygga här. Jag tycker dock, de små testerna jag har gjort jämfört med mygga kontra den här enheten direkt, så tycker jag att den här låter bättre än den myggan som följer med. Men sen kan man ju säkert sätta på andra högkvalitativa myggor om man vill det. Men supersmidigt är det här i alla fall. Så att om jag nu då, nu gör jag inte mer än så här, ska vi se. Jag trycker i den, drar igång video och så vill jag ju se mig själv här också. Och då kan jag bara slå på den här nu då. Och så gör jag en liten videohälsning här. Hej, så här enkelt var det att sätta igång och spela in med den här. Så hur lätt som helst. Och nu lyssnar vi på den här. Den myggan. Så den här är inte det ni hör. Så otroligt smidigt och enkelt. Och det är hur lätt som helst att göra då en liten selfiefilm eller någon intervju med någon eller sådär. Bara genom lightingkontakten. Så här enkelt är det att göra snabba, enkla, smidiga intervjuer, vlogginlägg eller någonting sånt där och få med sig ett bra ljud. Så som sagt, det är inte det bästa ljudet jag har stött på. Det finns bättre ljud, det finns mycket att säga om räckvidd och så. Men smidigheten som är i den här enheten, att det bara är att trycka in och köra och att det faktiskt blir markant mycket bättre ljud än det som är i kameran eller i telefonen eller i kameran som jag har. Dessutom så när jag gör den här typen av prata till kameran, så är det ju ofta så att jag vill ha en riktad mikrofon som sitter ganska nära precis utanför bild. Nu står kameran i kanske 3-4 meter ifrån mig. Så att det är väldigt, väldigt enkelt att få till ett bra ljud under enkla förhållanden som duger hur bra som helst för den här typen av filmer och reviews. Bra va? Så Saramonic får ni kolla in. Blink 500 heter den här. Och så väljer du vilket kit, om du vill ha två stycken mikrofoner i eller en mikrofon. Om du vill ha mottagare för Android, iPhone eller en sån här universalmottagare som ger en 3,5 plugs enhet in i kameran då. Men jag har tryckt in XLR 3,5 till XLR och kört den i ett mixerbord också. Det går alldeles utmärkt. Och mycket cred till Therese och gänget som står bakom hela det här arrangemanget. Helt fantastiskt. Tack så mycket. Som Andreas sa. Ja men toppen, vi ska käka lite lunch nu och så. Ja. Superkul att du tog dig lite tid och pratade med oss. Och vi återkommer så snart som möjligt. Du är ju yrkesfotograf. Ja. Hur känner du för att den här tävlingen har öppnats för allmänheten? Vem som helst kan ju tävla. Ja, men det tycker jag är jättebra. Det är bra. Ja, och så här bra kvalitet har det aldrig varit. Ja. Vi fick ju ett bra tips nu på denna kategorin att vända bilden upp och ner. Har du provat det eller? Jajamän. Ja. Jag gör det faktiskt ganska ofta. Är det någon bild jag känner mig lite osäker på? Så vänder jag på den. Tack så mycket för att du har tittat så här långt. Om du gillade den här filmen så ge mig gärna en tumme upp. Skriv gärna en kommentar. Kanske en idé på vad du skulle vilja se mig göra för filmet annars. Och glöm inte att prenumerera. Det hjälper mig att se att det är uppskattat det här ute. Så tumme upp, skriva, prenumerera. Glöm inte det. Ha det bra. Hej.